Nu har vi att gå till årsredovisningen för 2014 års verksamhet. Vi har ju fått en bra föredragning för det här. Det skulle kunna gå att ägna betydligt mer tid åt det naturligtvis. Ytterligare att föredra alla dessa punkter i en årsredovisning. Och jag vill göra uppmärksamma på det också att myndighetsnämndernas separata årsredovisningar finns under meddelanden också i våra handlingar. Det är en särskild promemoria för var och en av de nämnderna. Det är väl ungefär vad man kan säga om detta i det här läget då. Sen finns det ett förslag, det här har ju varit i kommunstyrelsen. Kort och gott så har kommunstyrelsen beslutat då att föreslå fullmäktige att kommunfullmäktige godkänner årsredovisningen. Så långt vill jag föredra ändet så här. Och därmed lämnar jag ordet fritt. Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Ja, herr ordförande, fullmäktige, åhörare. Flyttar om mikrofonen som man brukar göra. Hörrni, 2014 var, som man tittar på målen, ett hyggligt år, vill jag påstå. De flesta målen blev uppfyllda, helt eller delvis. 6 stycken politiska mål var uppfyllda, 4 delvis och 3 ej uppfyllda. Och jag tyckte Elin uttryckte det så klokt en gång här när hon sa att om vi nu uppfyllde alla målen så kanske de var för lågt ställda. Och det ska man nog tänka på också, att man kanske inte ska ställa så låga mål så att man ständigt uppfyller dem. Utan det är bra att ställa mål som man känner är lite av en utmaning att uppfylla i alla fall. Elin har gått igenom alla målen, vilka som var uppfyllda och inte, och det gick visserligen fort. Men jag tänkte inte upprepa vad hon säger om alla uppfyllda mål, alltså många uppfyllda mål var det. Vi bygger många nya bostäder till exempel, men det ger inte så många nya invånare. Och det kan man ju fundera lite grann över hur det kommer sig att det blev så. En trend som vi vet vi har liksom nationellt är att vi bor färre och färre i varje hushåll. Och det påverkar ju givetvis oss också. Sen skulle man, om man tittar lite noga på befolkningssiffror och så här i årsredovisningen, så står det i början att där har man kastat om siffrorna för män och kvinnor på 2013. Och då kan man förledas och tro att det har flyttat ut 71 kvinnor i den här kommunen och flyttat in 100 män. Vilket gjorde mig lite orolig om det är så att kvinnorna flyr Vårgårda. Men det var inte riktigt så, utan det har ökat på båda sidor. Det är siffrorna som stod i fel ordning. Men det hade ju varit lite oroande annars om det hade varit så. Det är faktiskt så att vi har fler män i Sverige än kvinnor nu. Totalt sett. Och det beror på att männen lever längre. Männens genomsnittslivslängd har ökat rätt så rejält under de senaste åren. Men sen beror det också på ensamkommande flyktingpojkar. Där har vi orsaker till att antalet män i Sverige ökar. Jag kan ge ett tips till alla män singlar här inne, annars att i Borås är det gott om kvinnor. Men annars så är det likadant att det är för mycket män i alla kommunerna runt om. Men Borås är tipset då. Tveksamt om du håller tämnet nu. Ja, jag ska inte prata om Borås. Nej. Vi har några som vi är delvis uppfyllda som jag tänkte poängtera lite grann. Och det är antalet ofrivilligt deltidsanställda till exempel. Där jobbar vi inte tillräckligt. Jag bara konstatera. Jag tror det var Sipa som sa att vi skulle vara någonstans i mitten på detta århundrade skulle vi lyckas
att alla som var ofrivilligt deltidsanställda skulle vara, att den siffran skulle vara noll om vi håller på i den här takten. Och det känns lite långsamt, vill jag påstå. Då är väl varken jag eller Sepa med i politiken längre, antar jag, då i dryga 90-årsåldern eller något sånt. Jag blir lite orolig över målen med nationella proven i årskurs 3. Och andelen biogasbilar ökar inte heller som vi har önskat. Och de som inte är alls uppfyllda, här har vi jämställdhetsmålen. De är inte svåra, de vi har satt upp. Så här får vi skärpa till oss att vi gör en jämställdhetsanalys vid varje ärende. Och jag hoppas att vi kommer lite längre på den sidan. Mångfaldsplanen måste vi få fram. Vi lyckas inte riktigt med sjukfrånvaron. Sjukfrånvaron har visserligen gått ner, men frisknärvaron är inte vad vi önskade. Och vi ser lite av otrygghet i skolan också. Och i skolan har vi, alltså betygsresultaten är bra. Men alldeles för många elever går ur skolan och gymnasiet utan godkända betyg. Och Arbetsförmedlingen sa att inom 5 år så kommer 80% av de som är arbetslösa vara personer som inte har fullbordat gymnasiet. Det här är viktigt. Vi måste på något sätt få våra ungdomar att göra färdigt gymnasiet. Det finns väldigt få. Vi har varit ute på lite industribesök här nu det senaste, jag och Lasse med flera. Och det finns inga lättvindiga jobb. Man behöver kunna saker för att kunna ta de flesta arbeten. Då behöver våra ungdomar läsa gymnasiet. Jag vill be er vara väldigt medvetna om att vi pratar om utbildningsnivå. Vi pratar inte om förstånd. För förstånd och utbildningsnivå är två skilda saker, brukar jag säga. Man kan vara väldigt förståndig och väldigt klok utan att ha läst väldigt länge på skolan. Men jag hävdar också att den som har läst länge på skolan har lättare att använda det förstånd som man nu har begåvats med. Om man har lyckats bättre än mig i den frågan, i alla fall vore det bra. Miljösidan. Ja, vi tror mycket på miljöberedningen. Vi tror att vi äntligen kan få fart på det här. Vi gör inga goda resultat i våra miljömål. Så är det. Och så som Weine påpekade, att det ekonomiska, det förvaltningens underskott är stort, säger revisorerna. Så är det. Vinsten hade varit 0,1 miljon. På en omsättning på 500. Det är, ja, för att uttrycka sig med det här, det är i princip ingenting. Det är så lite så det nästan inte finns, som någon sa. Och vi räddas utav en ekonomisk omskrivning egentligen, som gör att vi egentligen inte äger någonting mera, men vi har valt ett annat sätt att redovisa olika saker och så blir det helt plötsligt ett plus. Får glädja sig åt att det inte gick baklänges. Så min summering av 2014 är att vi har ett hyggligt resultat. Verksamheten har gjort bra ifrån sig. Vi följer våra resultatmål där. Men ekonomin är besvärligare. Där ligger vi inte så bra till. Investeringar också har vi. Vi har gjort ett bra investeringsresultat. Alltså att vi självfinansierar. Men vi har ju inte fått gjort investeringarna som vi hade tänkt oss. Och till stor del så beror det på förskolan nere i Algutstorp, som inte har kommit igång på grund av överklagande ärende, men det tror jag den ska sättas igång snart. Men det är väldigt mycket investeringspengar som ska ombudgeteras, men det är en senare fråga. Sen en sista sak här då. Våra revisorer, som är noggranna människor, hittade att fullmäktige i mars 2011 tog ett beslut om ett underskott som ska hämtas in på 3 år, det vill säga senast 2014. Detta underskott är inte inhämtat och detta ärende är inte enkelt.
Så därför behöver det ytterligare beredas och vi tänkte att det skulle komma upp på nästa fullmäktige i maj. Tack så mycket.